Det gäller att få en nära insömmande. Hey! Jajamän! Vi ger oss ut på en riktig tävling, kan man säga så. Ingen sprinttävling, utan en rallytävling idag. Ut i skogen och gott då. Kim kommer om en stund. Vi har besiktat bilen. Ska hjälpa till lite. Med, kanske står vi i parkering eller någonting. Ta det som det blir. Det gör jag. Vi löser det här. Ha? Häng med för fan. Så kör vi en god rallydag. Kör vi gubbar. Och tjejer kanske man säger också. Nu kör vi hem. Kör vi. Ja, vi får avsluta med en sån här, vi spinnar någonstans. Är ni med? Var fan som helst hamnar vi nu. Tjena! All right, nu sitter vi här med Kim, the man, the myth. Ja, välkomna. The legend. Ja, legend också. Allt. Vi tänkte vi kollar igenom lite noter, det brukar man göra innan. Så Kim har gått igenom grundligt, hoppas jag. Ja, men jag har gått över då på... Svinnöjd igen tydligen. Ja. Ja, men alltså solen skiner, det är svinkallt. SS4. Ja, SS4. Okay. Erbjuder en dumsväng. Mm. Vad är en dumsväng för våra tittare som inte vet? Jag tror den svänger mer än man ser. Ah, en dumsväng. Man får en not och så får man en vänster tvåa, fast troligtvis ser man den inte, utan den svänger då efter. Ah, en lurig mus. Jag tänkte också att vi ska passa på att visa här då. Det är ju det här läser ju Kim då alltså. Det här är noterna då. Och då berättar han det här för mig innan kurvan förhoppningsvis. Det är kast om man ser det efter. Så vet jag vilket håll kurvan svänger. Och då går det fortare. Kan man köra snabbare. Dagens nottips. Läs noterna. Före sväng. Sitter vi i kön. Sista sträckan. Last stage, man. Number 6. 6. Nu börjar en hand. Vad ska jag göra? Thank you.
Hur är den? Man kan ju avsluta dagen med ett leende i alla fall. Ja, precis. Hur jävla bra ni är. Vi kom ju tvåa i alla fall. Två för det som vi inte kan räkna. Av tre, behöver inte säga. Då måste vi visa världen vad en instrumentlåda är. Ingen sådana grejer. Här är instrumentlådan. Vi andra kallar den för halsfack. Man Robban kallar den. Men det ligger ju säkert instrument där i. Jo, just det. Fan. Jag glömde nästan. Tittarfrågan. Filip. Hur får man bilen så rak igen efter att den har varit så bucklig? Okej, Filip. Svaret är att den blir aldrig rak för man bucklar till den så jävla snabbt igen. Idag fick jag lite kärlek. Nej, skämt åsido. Man har hjälp av bra sponsorer. Och GBG Laxcenter hjälper oss att hålla den rak och ren och fin i lacken. Så det är de som hjälper oss. Och det är svaret, that's that. Det var det. Tack för det.